Bollen är bra mot William som hittar ytan där vid Petter Björlund. Så skjuter han inte. Han fick den för långt ner. Och nu då Lundevall i mål. Gävle tar ledningen. Simon Lundevall. Det kommer ett tidigt mål i den andra halvleken. Och det är hemmalaget Gävle som gör det. Ja, dessutom är det ett ganska snyggt sådant. Han vände kanske åt fel håll i första läget, det är Williams. Bra boll av Lantto. Där tror jag han ska skjuta. Men det var nog klokt att skjuta med den vinkeln. Det är han bra in till Lundvall. Sen är Lundvall lite för kvick för de här spelarna som är inte vana att möta spelare som Lundvall. Jag tycker han har varit bra Lundvall i det här mötet. Det är ett väldigt fint sätt att avsluta sin session i Gävle på det här sättet. Omöjligt också för Horvath. Det är korta distansen det är från skottet.